I lucka nummer 9 kommer vi att gå igenom 5 orsaker varför du måste använda video både 2015 men också 2016. Nummer 1 är att 50% av all mobiltrafik idag är video, och 2018 är beräknat att 79% av all trafik kommer att vara video. Så den kommer att öka ständigt hela tiden. Video är framtiden, antingen börjar du använda video eller så lämnar du efter. Och 78% av alla människor ser på online-video varje vecka. Och det betyder att sätta ut videor, för du vill vara var dina kunder finns. Andra orsaken för att du måste ha video är att kunden spenderar i medel 2 minuter längre på din hemsida om den har video. Och i dagens värld är 2 minuter en evighet, när tävlan om kundernas uppmärksamhet aldrig varit större. Människor bestämmer på en millisekund om de vill läsa mer om dig eller inte. Och att få kunden kvar två minuter på din hemsida är otroligt värdefullt. På den tiden hinner du skapa en bra omfattning om er, och även om de inte redan köper produkten redan då, finns du i deras minne när de nästa gång behöver din produkt eller den tjänst du erbjuder. Och orsak nummer 3 är att kunden är 64% mer troligt att köpa en produkt eller service om de sett en video om den. En video ger den möjligheten att förklara för kunden varför de behöver din produkt och vad de har för nytta av den. Du utbildar kunden, vilket gör dig till en auktoritet, och det skapar ett förhållande, och kunden skapar ett förhållande med dig, vilket leder till att det är mer troligt att köpa en produkt av just dig istället för konkurrenten. Detta på grund av att du har byggt en auktoritet, du positionerar dig som experten på området när du utbildar kunden. De gillar dig och litar på dig och blir förväntansfulla och helt enkelt vill få nå det resultat vad du lovar dem i videon. Fjärde orsaken är att en video av din säljagent 24 timmar i dygnet, 7 dagar i veckan, som ger ditt perfekta pitch varje gång. Videon säljer till och med när du sover, och helt enkelt du bygger din perfekta pitch som fungerar dygnet runt. Och även när du personligen har en dag du känner att du gör ingenting rätt, så presterar videon på 100% av sin kapacitet. Och en video har en medellivslängd på 4 år. Och sista orsaken är att idag använder bara 24% av företagen video, vilket gör att det är en utmärkt chans att ännu idag stå ut och vara unik i kundens ögon. En video är ett utmärkt sätt att distansera dig från dina konkurrenter. Och istället för att vara varumärke som följer alla andra, så har du nu chansen att bli unik och skapa ett starkt förhållande med dina kunder. Så om dessa 5 faktorer inte får dig att bli intresserad hur du kan använda video i ditt företag, så vet jag inte vad det egentligen. Men har du bestämt dig att du vill använda video, så titta på lucka nummer 10, alltså imorgon. Då kommer jag att berätta hur en bra video är uppbyggd för att den ska sälja så bra som möjligt och ge det resultat du vill ha. Men imorgon lucka 10, hur man bygger en bra video. Hej då!